Ska vi dra eller? Ja, jag kommer. Ja, ja, tja. Syns. Ja, snubbe. Var är vi nu? I Heby. Så vi gör det här. Vi ska cykla. Ska det bli roligt? Mm-hmm. Just glad. Hungrig. Hungrig och trött, annars är det bra. Ska vi göra något fett? Nej. Så bara chilla. Jajamän. Gött. Mm. Då hörs vi. Det gör vi. Tja. Vad tycker du? Det är nice, lite kraschlig. Men annars är det nice. Ja. Kallt in i bänken. Ta och gör någonting nice nu då. Ja. Ja, nu är det så att det är himla kallt här inne. Så jag kommer få in det här tubben. Ska kolla mitt trix. Jaha. Flatspin eller trea på pressin. Kör. Gör en backflip då. Spring. Spring. Gick det bra, Olle? Nej. Nej, då får du göra en 360 whip. Bish, what? Jag säger något då. Ja, jag kollar till ingenting. Ja, kör. Ja, jag säger. Ja, gör bara ett. Gör bara ett. Det var lite ballt. Då ska vi inte göra. Gå inte upp tidigt efter jobbat natt och cykla efter det. Snälla, nu syns jag orkar inte mer. Gör den här för att bara tailtappen då. Nu försökte du med tusen gånger. Ja, gör det då. Jaha. Look at my damn.